Så om ni är fattiga på FIFA 16 eller vill ha mer FIFA coins eller vill öppna packs eller vill köra Footroft, kolla då in MMOKK som är en billig, säker och snabb sida. Länk finns i beskrivningen och använd även rabattkoden OZARD så får du 8% rabatt. Lightning Rounds 50k har jag hört och vi har det snälla. Nu eller aldrig, BPL. Snälla. Och så får man såklart Pjanic. Han är ju för fan discard på hela denna. Snälla, det är nu eller aldrig. Kom igen. Och så får man den här jävla skiten. Hamsik 83, är ni allvarliga? Redan gått 400 på cirka en minut. Kom igen. Aaron Ramsey, alltså det är ju sinnes. Varför inte någon annan? Kom igen, snälla. Vi måste få en till Molly Season. David Luiz. Thiago Silva 88 funkar och Schweinsteiger och Touré. Inget dåligt paket i alla fall. Måste få någon. Alltså så får man sån här jävla skit. Lightning rounds alltså. Så till sitter man där och tänker. Ja, det är lightning rounds. Vi borde få någonting. Snälla. Och så får man honom igen. Det finns inget annat. Och så får vi väl... Ja, Naldo. Hur fan, hur bra är det här egentligen? Det här är värdelöst. Ja, de här första sju har varit en riktig jävla besvikelse. Och det fortsätter. Jag trodde till och med det var Modric, men det var det ju inte. Fortfarande några kvar. Kom igen, snälla. Ja, herregud, vad det här är illa. Allt jag vill ha är Riyad. Riyad Mahrez, Mesut Özil. Och så får man... vad det här är illa. Någonting måste vi få. Varför? Varför, EA, vill ni inte ge mig någonting? Ska prova skippa en. Jag lovar att vi kommer få en bara för det. Skip. Wayne Rooney, varför var inte han till Modern Season? Varför ger de mig bra Premier League-spelare men ingen till Modern Season? Gud, det här är illa. Och vi får Baumann in form, 81. Jag vet inte fan, han går väl inte för någonting, men det är skitsamma. Herregud, till Modern Season alltså. Jag vet inte om jag orkar med mer. Godin, japp, vi får bra, men vi får Van Persie, fan alltså, det är nästan värt att discarda honom, känner jag, men det är inte värt, för vi börjar bli fattiga nu. Whatever happens, I love this club, that will not change. You're a cunt, Robin! You're a cunt! Oh, Robin, you're a cunt! Kom igen, vi måste få en timme av season, så får man Buffon. Vad illa. Herregud, vad illa det här är. Så får man... jag trodde det var Neuer, men det var det ju såklart inte. Sista på det här kontot. Och så får man Falcao. Inte ens Falcao, Chewbacca. Vi har redan öppnat, det här är det 20:e, vilket innebär att vi har öppnat för 1 miljon nu. Ändå får man skit. Maxwell, jag vet inte hur mycket han kan gå för, men han är fortfarande inte blå. Ja, det här är så illa. Alltså det är så dåligt. Jag förstår inte hur fan det fungerar. Och det är över. Inga FIFA points kvar. Inga coins kvar. Herregud, vilken jävla sinnes där. Jag fattar inte hur fan, alltså. Alltså, jag vet inte vad. Alltså, längre. Frågan är alltså helt allvarligt nu. Om man ska skita i och öppna mer paket, alltså överhuvudtaget. För det, alltså, jag ser ingen mening. Visst, jag har spenderat cirka 60 000 FIFA points och 700k kanske. Jag bara funderar på det, att spenderar man 60 000 FIFA points, då borde man i alla fall få en, tycker man ju. En blå. Och typ 700k eller någonting. Men det är väl kul. Och inte få någonting. Det är bäst om man får inform Van Persie.